Och det kan ju göra sitt. Det kan nog göra sitt, ja. Men å andra sidan så var den lätte pojken en av de slugare vi har sett in action idag. Ja, exakt. Och den här grabben var inte en av de sluga. Nej. Faktorer att väga upp mot varann, vilket kan ge det hela spännande perspektiv framöver. Yes, she looks in here. Vad har de här grabbarna egentligen för fightboxgrunder? Vad är det för tekniker här? Jag tror båda kommer från thai- och kickboxningsbakgrund här. Och Golden Glory som Errol kommer från, det är ju känt thai- och kickboxningsgym i Holland som är väldigt känt. Och Magomedov är från Scorpion gym här i Ryssland. Jag är väldigt imponerad av Magomedov hittills. Han har sett väldigt bra ut. Det var det skarpaste skickligaste insatsen så här. Absolut. Sen är Errol Zimmerman och hans 20 år. Där står det 101 kilo, all right, var det jag som överdrev lite grann, alltså sen idag. Gromark och Räck. Och här är slutet. Väl på fighten. The WMC 175 pound champion, Magomed Magomedov! Och där har ni grabben som imponerade så mycket på oss. Här om sisten så ser ni 88,5 kilo på honom. Mm. Så jag menar, jag överdrev lite förut, men det är nästan 15 kilo i alla fall. Ja, 24 år. Ja, både unga pojkar. Mm. 20-24 bast, nästa generation egentligen, på väg. Ja, fortsätter han Magomedov i samma stil som han gjorde tidigare så tror jag att han kan bli ett stort namn inom K1 framöver. Du har förmodligen rätt. Det kan vara ett super-S vi ser. Ja, den där i början. Nu kommer han med den där höga sparken igen som han saxar upp. Och så varierar han då slukt med den andra sparken ner bak knät på Zimmerman. Och Zimmerman hinner inte med. Bra in i kroppen. Dessutom har han rappt upp mot huvudet. Han läser honom som en öppen bok. Ja, han varierar. Den där går han på kroppen. Ja. Han nickar bara Zimmerman. Vi vet ju att han är seg som mattan och hård utan bara den. Men å andra sidan, han blir utsmartare. Ja. Vi är återigen en typ av kamp där vi har en tänkande August. Ge bort vikt och längd och alltihopa. Snurrspark. Mot en bjässe. Ja. Jag tror, om man jämför Zimmerman och McDonald är nog lättare, alltså han är nog duktigare tekniskt, men lättare för Magomedov att möta, för han är inte lika, Zimmerman viftar ganska vilt och har lite okonventionell stil. Det är svårt att läsa vad han gör, för det kommer sådana här toksvingar från, ja du ser där kommer,
Ja, vi vet ju att han har en relativt bra höger med sig sen förra matchen. Lång, ganska pricksäker höger. Den. Kroppsslag här. Ryska vingarna slår i golvet och visar att han ska slappna av i axlarna. Ja, det syns lite skillnad här, så han får inte lika mycket utdelning på när han sparkar på Zimmerman, Magomedov. Det känns som det inte blir lika... Och det snackas frenetiskt från ringhörnorna. Vi har alltså holländaren alldeles bredvid oss, han öser på. Oj, snyggt, han vände upp han. Holländarna kommer med bättre i fighten, ja. Men han blir fortfarande utsmartad 2-1. Ja, ja. Jag tror inte han släppte. Han lurar in honom i den. Ja. Elegant. Jag tror inte han släppte ett riktigt rent slag i holländarna. Ja. Ingen som var riktigt bra i varje fall. Ta sig igenom de här. Här kommer den där höga sparken. Den där är livsfarlig. Se, han har full kontroll hela tiden. Påpassligt. Ja. Liksom. Läser honom rakt av. Rätt genom garden drar han in. Ja. Och så slutet där. Ja. Så om han öppnar lite hårdare den här ronden, Zimmerman. Han måste ju nog ta igen där, för att han var nog ganska stort den här ronden. Ska han med i fighten så behöver han nog fysiskt börja dominera här. Ja. Ja, klart, han har ju kilon att det. Ja, jag tycker han ska utnyttja sin vikt mer och ligga på lite och kanske jobba hårdare i närkamperna och liksom låsa upp han mot repen. Men förmodligen känner han att det är farligt överallt. Oh, ja, han hinner inte riktigt med att läsa vad som kommer ifrån. Det är nog riktigt läskigt. Jag tror den här höga sparken kommer nog här snart. Han ligger, han har så fint fotarbete och allting här. Ja, visst. Ah, kolla den nu då. Och där brullar han en till och så kommer. Nu börjar han showa här också. Ja, okej. Okay. Fan om ursäkt för hammarslag. Han verkar en riktigt skön inställning, Magomedov. Han går och ler här och det känns som det är hans livs bästa stund uppe i ringen. Han är så cool. Han läser av det hela så elegant smart. Jag menar, vi har ju i 100 år plus någonting, ja, ännu längre, predikat detta om att the bigger they are, the harder they fall. Och någonstans ligger det ju en sanning i det här att en stor stark man får stryk av en liten gode. Ja. Bara storlek räcker inte. Nej, det gör ju inte det. Man... Ja, nu satsar han vilt, Zimmerman. Fast vad ska han göra? Ja, fast han måste ju... Det är dåliga tekniker. Han kommer med såna här rallarsvingar. Alltså. Ja, det är lite desperation. Han blir nog väldigt frustrerad. Alltså. Så fort han kommer in så blir han träffad. Åh, titta! Ja, det är så fina tekniker han har. Alltså. Han äter upp på dem när han väl ges läge. Nu i alla fall använder Zimmerman sin råstyrka att få upp på dem i ryssens egen ringhörna, men det var inte för många sekunder. Nej, det där är lite dumt, för nu jobbar fram till ringhörnan, sen gör han ingenting. Sen gjorde han ingenting, precis. Good point. Ja, och det där gjorde säkert ont också. Ja. Nu har han stå upp med näsan rätt in i repen. Titta, han blir utsmartad, banden med hela vägen. Oj, han har så brett register, alltså. Ja, i Zimmermans kläder där inne så upplever man det förmodligen som att det smäller från alla håll. Ja. Och så kom den höga. Ja. Och den slår han lite lurigt, för han lägger ingen större tyngd i det, utan han snärtar dit den bara.
Men träffarna är rent, vet du. Det behöver inte vara så mycket tryck, utan den sitter ju uppe i tinningen och bakhuvudet. Så. Nej, och han har gjort poängen. Ja. Och han har fått en andra och börjat tänka över var fan kom den ifrån. Ja, exakt. Ja, ännu en rond till Magomedov. Så han är imponerande den här grabben. Ja. Riktigt imponerande. Snörsparken träffade bra där i magen. Kommer den efter på en Ja, så himla missbedömde det där. Man såg här direkt efter snörsparken som han missade. Han har fortfarande full kontroll på vad han är med. Där gjorde han flera gånger. Han gick, slog kroppslag och sen går han över på andra sidan och sparkar en low kick. Ja. Oerhört effektivt. Och när han väl får en spark själv så är han ändå med och har knutit upp killen. Ja. Ja, oerhört imponerande av den 24-årige Magomedov. Magomed Magomedov. Ifrån Ryssland. Leder med två ronder. När vi nu går in i den tredje. Kommer och om, sannolikt sista. Ja. Ja. Och där då. Ja. Fick. Oj, nu kommer Zimmerman med sig. Oj. Vad glad han blev. Ja, men det skulle han ju jobbat det, istället för att... Det är bara en show här, Magomedov. Där slog han knockout på sig själv, banden med. Han har så fint fotarbete, han bara glider undan. Alltså. Han är så snygg och så läcker. Oj, det kommer en farlig applikant. Ja du, han har riktigt någonting att bita i i finalen. Det blir nog en hård nöt att knäcka här, men... Men det kommer bli en helt annorlunda match än vad vi ser här. Det tror jag också, det är jag helt övertygad om. Och publiken är nöjd med vad de ser, för de får se en grandios uppvisning av en ryss som är överlägsen till den allra mesta. Och som bjuder på teknikens triumf. Och över styrka och storlek. Den holländska hörnan jagar på frenetiskt sin man i förhoppning om att han ska få in en riktig haymaker och göra slut på alltihopa under den minut han har på sig. Sannolikheten krymper dock för varenda sekund. Ja, det känns som att han bara viftar nu och slår jättekonstigt Zimmerman. Inga rena tekniker alls. Men i och för sig, det är förståeligt. Alltså. Han blir sönderplockad här av Magomedov. Lappa på honom! Ja, han gör lite show här. Ja, han gör det. Det är roligt att se. Han gör det, vet du. Och där vill han av guld och vann. Mest för att markera. Oh, drog han honom rätt in i planeten. För att lura honom i läge. Han får publikens bifall. Och det är han illa träffat. Och domaren låter det gå. Ja, visst. Han släppte honom där. Oj, oj, oj. Ja, det är slut. Han verkar vara en schysst kille. Magomedov. Ja. Ja, det är ju en idrottsman. Ja, verkligen. Och det är ju... Och hans moment där. Han blev lite happy där. Han hade fått utdelningen en stund där.
vår holländske vän. Och där såg han nästan ut sig själv faktiskt. Han hamnade lite närmast olustigt. Det är tur att det inte träffas upp över. Ja. Repet alltså. Han är hans. Och Doki, vi har avancerat. Ja, där han blev träffad där på slutet. Ja, det är... Du ser, han följer inte ens upp han. Ja, där släppte han honom. Ja. Bara glid åt sidan och träffa honom i vänster. Så bra, vet du. Så bra jobbat. Okej, okej. Tar vi domslutet. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards. All three judges score this contest 30-27. The winner by unanimous decision, and now advancing to the finals from Russia, Magomed Magomedov! Solklara papper, inget snack om saken som sagt. Och då ska vi från detta, medan nu dessa herrar får ge sig ut och vila. Och de har en, ja, Magomedov har inte mer än en halvtimme. Där ser ni nu att vi är framme vid finalen. Rickard Nordstrand mot Magomedov. Om ungefär en, ja, en halvtimme skulle jag tro att det blir. För däremellan har vi då två så kallade supermatcher. Men först ska vi få ett räckningsvis litet prat med vår ryska vän. De gasar på här. De är lite bråttom. Som sagt, två superfighters ska komma emellan här. Och så Magomedov. Another great fight. Yes, I come for this one. Yeah. What do you think about this fight? It's good fighter, young, same me. I win. Yeah. Sport. And what somebody do you think? Win, somebody lose. Yeah. What do you think about your next opponent? Do you know something? Good one. Yeah.